Vänta, se den är över, lind upp dit. Nej. Ni ska inte fram utan upp dit. Jag ser inte framför utan upp dit. Heller. Jo, jag ser den där. Ja, jag säger, ni ska se upp dit. Ja, dit upp. Ja. Oh, oj. Vem sköt mig? Fan, det kostade fan min. Vem var det som sköt? Fan, jävla sköt. Vem var det som sköt? Hej, Kat. Oh, nu ställer jag mig här. Ja, hey, du som ska stå där. Är det jag som ska stå? Är det okej för jag skriver allt som röstas på i denna bevisboken? Så du skriver i min bevisbok? Ja, men jag fick aldrig någon bok. Men jag kan fixa en bok. Oh, bra. Jag har fixat den på vilket skriva om bevisen. Jag tänkte bara och jag röstar på Mark. Lite klotter på beviset liksom. Det är inte anteckningar. Okej. Okay. Nu är det röstning för en helt ny sheriff som kan vara sheriff med mig och Hult. Och ni vet ju vem Hult är, jag hoppas det. Han är aldrig här, men han finns i våra hjärtan. Mm. Okej. Hur vill ni göra detta? Ska alla gå upp hit en och en och säga stolt och högt vem ni vill rösta på, eller ska ni säga det där nere? Men jag tycker där upp. Det skulle vara kandidater, eller? Vi måste ha våra tal och grejer. Ja, vi måste först ha kandidater. Ja, men hur vill ni rösta? Där uppe. Där nere eller här uppe? Jag röstar att vi röstar där uppe. Eller vänta, ska jag rösta på att jag röstar där uppe eller ska jag rösta på att jag röstar där uppe här nere? Och var ska vi rösta om det? Ja, det är det jag frågar. Ska jag rösta där uppe att jag röstar på där uppe eller ska jag rösta här nere att jag röstar där uppe? Eller? Du ska rösta där nere just nu. Okej. Okay. Ja. Då röstar jag där uppe. Jag röstar också där uppe. Ja, jag med. Jag röstar där uppe. Jag röstar där uppe. Jag röstar där nere. Vänta, jag ska göra patrum. Jag blir nerröstad. Okej, okay, men då uppskattar vill jag den veta vem som, vilka som hade velat bli sheriff då. Ska vi ställa oss på kö bredvid en trappa någonting? Ja, men stå där ni. Vi kan, ni ju gå upp kan få ställa er här uppe. Alla som vill kunna bli sheriff. Då har man ingen att presentera för. Eller jo, just det, alla vill inte bli sheriff såklart. Nej, alla vill inte. Men vi står på kö här då, så får ta vi en tag. Och ska folk, nu ska ni hålla tal. Mm-hmm. Vi kan ställa oss här bredvid så att vi kan kolla ner så här. Och så. Kära medborgare, vänta, skriv inte ner mig igen här. Jag trodde inte det här skulle bli så seriöst. Jag tänkte faktiskt bara gå upp snabbt som ett skämt och säga att jag vill inte bli sheriff. Tack. Va? Det blev så seriöst det här helt plötsligt. Jag tänkte bara gå upp snabbt. Gå ifrån! Det var ju skämt för alla sheriffer. Hej allesammans. Välkomna, mitt namn är Marcus. Ni kanske känner igen mig från byggen som salonen. Eller ja, det här stället äger jag också. jag hade velat bli sheriff för att... ja, det hade varit gött med mer makt. Så är det. Maktrollen. Och ja, jag känner att jag har blivit orättvist behandlad i staden, så att kunna själv avgöra vad som är rätt eller fel hade varit gött. Ja, tack för mig. Ha det så bra. Nej, men tjena allesammans. Idag tycker vi legaliserar dynamit i staden. Så en röst på mig är en röst för ett steg mot Vem är det som klappar redan, vad fan? Alltså, hade det så klart sitt meddelande, men hade det där klar. Mitt kära folk, jag vill först och främst meddela att jag är varken en korrupt businessman och heller inte en pyroman. Rösta på mig för en mycket säker stad. Det är precis det jag pratar om. Vad fan, det brinner, vad fan? Brand? Rösta på mig för en säker stad. Okej, okay, där har vi alla kandidater. Ni behöver inte fortsätta klappa. Gud, vad galna ni är. Tack. Tackar. Jag känner mig känd nu.
tackar. Ja, vad bra jag är. Wow! Yeah! Wow! Yeah! Yeah! Vad bra jag är! Då finns de alternativen att rösta på. Inte gluten. Nej. Marre, riset och lind. Jävla marre. Så får jag vara med på röstningen? Jag får vara med på röstningen. Då jag du är ja, det ska du väl få då? Ja, jag ska väl få välja vem min ja, arbetskollega ska vara. Ja, du får rösta. Jag tror du ska vara med i valet. Du kan bli dubbelkeriff. Ja, nej. Du var en borgmästare då? Okej. Ja, exakt. För två gånger sheriff är borgmästare. Vill ni veta vem jag ska rösta på? Ja. Dig själv. Mm. Vill ni veta anledningen också? Ja. Man måste bara säga anledningen till varför man röstar. Jävlar, det här är bara seriöst. Man behöver inte säga anledning, men ja. Får man rösta på sig själv också? Nej. Får man rösta fast inte på sig själv? Ja. Okej. Så att de som vill bli president, de som vill bli sheriffer måste alltså rösta på en annan sheriff? Ja. Ja. Ja, ah, okej. Okay. Yep. Annars blir det ju fel. Okej. Okay. Jag vill rösta på den här Marre, för han är den enda som är med som aldrig varit olaglig. Jag har ju suttit i fängelse. Mm. Eller det kanske inte jag borde säga. Jag menar, var det inte han som betalade det för att Martin Bum skulle inte finnas längre? Och sen kom han tillbaka. Jag tycker inte vi nämner det. Bra röster! Wow! Ja! Jävlar, wow! Borde inte kandidaterna få rösta först så att de inte kan rösta taktiskt? Mm. Oh. Ja, det är smart. Ja, det är bra. Ja, oh, jävlar. Okej, jag kan rösta. Hej allesammans. Jag vill ta och rösta på Reese. För att... ja, dynamiter brukar se fin ut när de sprängs. Woho! Wow! Let's go! Så kan du inte säga! Ja, men de är väldigt fina. Jag menar inte för att spränga staden såklart. Vem skulle gjort det? Ja, och då kan jag väl meddela att jag vill rösta på Ris! Let's go! Ris! Varför klappar jag händerna när jag sa bu? Rösta på dig själv, Ris. Okej, så jag röstar alltså på Ris! Jag röstar på Lind då. Vad säd det lät att rösta dig. Det här är ju lite... Nu har ju många röstat här. Men om vi hade låtit dem rösta på sig själva hade det varit mer jämnt. Då hade ju alla haft en röst var, så hade det varit plus minus noll. Jag tycker att man borde få rösta på sig själv! Jag tycker att föregående röster får inte ändra sin röst. Eller så gör vi bara att de som ska vara blivande sheriff, för de får inte rösta alls. Det blir samma sak som att man, röstar. Fast ni borde ju få rösta för de personer ni tycker om liksom. Ja, men alltså, om inte alltså, ni blir, vem vill ni helst bli? Ja, just det. Ja. Jag röstar blankt! Jag röstar också blankt. Det är klart att fan vad inte vi röstar varandra. Då är det mer chans att den vinner. Jag röstar också blankt. Ja, blankt. Jaha, men då tar jag bort alla röster. Okej, så då blir det faktiskt så här. Ska någon av dem som vill bli varje sheriff rösta på någon annan sheriff? I så fall kan bara de som inte ska bli sheriff gå upp och rösta. Ja, gör det då. Gå då! Ja, men det är rösträtt. Så nu har ingen rösta på någon. Jo, men ja, jag har rösta. Kan tänka upp först. Just det, jag har rösta. Tjena, alla invånare här i staden. Jag lägger glädligen min röst på Ris. För jag känner att han hade bra motiv, bra ambitioner. Jag tycker det kommer vara schysst och tryggt liksom. Explosivt tryggt i staden! Okej, det är sådär han gjorde.
Okej. Jag har valt att lägga min röst på Lind. Vad fan, Kraftan, du får guldtacka ifall du lägger på mig. Vad var det här med mutning? Jag lägger på Lind. Kraftan, du får en dynamit ifall du lägger på mig. Två guldtacker. Jag lägger på Lind. Så, tre guldtacker. Okej, vänta. Fyra på ris. Fyra. Men hallå, det här. Nej, det här är inte tillåtet. Okej, jag hörde fyra guld. Fem guldtacker. Okej, vänta. Gå ner. Jag blev budgiv. Sol för fem guld. Let's go. Hej. Ja, då röstar jag på Lind. Det var allt. Två om du lägger på ris. Fan. Det är fortfarande ingen bjud. Bjudgivning. Jag röstar på ris. Inte för jag tycker om ris. Let's go! Men för att ris men let's han hunnit för fan i en TNT och let's ville go. Göra det lagligt. Men, ja, då är det ju lagligt. Men det är schysst, ja, men det är schysst att använda i gruvan och sånt liksom. Hallå allesammans. Hey, jag väljer att rösta på Momomofa. Det går. Woo! Nej, vänta, va? Okej då, jag röstar på Lind. Vad fan, Marre är närmare Momo! Har ni glömt bort att det går att rösta på Marre? Jag visste att morfar gillar TNT, så det är en dålig val där. Alltså. Har alla röstat? Vänta, hur man röstar av Lind och hur man röstar av Ris? Har alla röstat nu? Nej, Glot röstar nu. Ja, Glot en gång. Rösta. Vad är ställningen? Nej, men det ska du inte veta. Du, ska ju... du kan rösta mellan Marre, Ris eller Lind. Ja, just det. Mellan Ris och Lind, ja. Fan, alltså. Jag väljer att lägga min röst på Reezy. Let's go! Vafan! Okej, okay. Var det rösta? Sista? Ja, nej, jag kan rösta igen. Men... du har en rösta. Det blir mer jämnt. Okej. Okay. Så här ligger rösterna. Marcus kommer inte få bli sheriff. Men var det inte lägsta rösten man skulle få? Vad fan? Du ska inte klappa händer då. Nej, förlåt. Det kan ha hänt att både Riset och Lind har lika röster. Ja. Men är det någon som röstar på Marcus? Som kan ändra sin röst. Ja, det var, det var ju Kia, du. Men alltså, Kia fick nej, okay. Hela valet i slutet ändå. Men alltså, jag ska välja mellan Riset och Lind. Ja. Okej. Innan vi röstar här. Jag tycker det är bättre om vi kör en duell till döden. Det är bra. Alltså, döden måste ha ett bra... De måste ha bra accuracy liksom. Ja, men så var det också. Hela röstningssystemet skedde ju på grund av att vi inte ville köra en duell. Och nu slutar det upp med att vi måste köra en duell till döden. Vi måste bygga om den här röstningslokalen till en duellarena igen. Ja, nej. Det redan var innan. Jag sätter väl igång då, antar jag. Ja, let's go, Kraft. Jag tycker ändå Lind och Ris är lika dåliga som chef, så... Ja, men då kör vi en duell då. Ja, kör en duell. Ja! Well. Well again. På dig själv. Ni ska inte pussa. Det är faktiskt strategiskt rätt enligt spelet att pussa sina matchen. Ja, det har hänt mig flera gånger. Det är lite generat. Får jag döda nu? Döda nu. 3, 2, 1. Kör! Let's go, Reese! Let's go! Kom igen, Lim! Kom igen! Oj, oj, oj!
Oh! Oj, oj, oj! Kom igen, Lee. Oh, nej, nej, nej! Oh, nej, oh, nej! Oh, wow! Oh, shit! Oj, oj, oj! Nej, Ris, Ris, Ris! Fan vad nära nu, alltså! Ris, oj, röste! Oh, jävlar! Oh, shit! Oh, shit! Ris, Ris, Ris! Oh, jävlar! Oh! Oh, nej! Oh, jävla skit! Kom till mamma och vi har en ny sheriff i stan. Vi har en ny sheriff i stan, alltså. Ja, det blev fel människa. Det blev fel oavsett, men... Kom ihåg att jag röstar på dig, Lin. Yes, Nell. Ja, ja, det är bra. Jävlar, han bara sprängde sig. Ja, jag märkte att nu för tiden behöver man inte ens komma i närheten av Momomofa. Liksom. Man behöver bara vara utanför så bara puff, smälls. Nej, man upp. Nej, men det är ju Planky som kommer med merch. Ah, ja, okej. Okay. Mm. Det är liksom bärbar Momomofa. Mm-hmm. Visst, kan inte du ha någonting att göra? Ja, vi måste gå till... Ja, vi måste gå till valstället och krona den nya... Jaha, okej. Okay. Ja, just det, vi drar dit. Jag tänkte och... man kanske ser lättare på scenen. Hej hej! Hallå. Hej hej! Hej hej! Är alla här? Ja. Tror du? Ja, alla förutom Kanto då? Ja, fast Kanto håller på att göra sig redo liksom. Jaha, okej. Han står här. Kanto, om du vill, kan du komma upp hit? Ja, jag tänkte att jag skulle komma upp dit liksom gående så här coolt, du vet, som i bröllop. Ah, och så kommer jag med hatten. Ja, så att Lin måste upp först. Ja, nej men du behöver inte komma upp nu. Måste Lin upp? Okej, okay, så vi hade nyss en revolver fight. Eller vad wow, det revolver! Wow. Revolver! Wow! Yeah! Yay. Och vinnaren i revolver fighten var Lind. Så Lind. Wow! Upp med dig, Lind, för fan! Hur känns det att du vann revolver fighten? Ja, men det ska bli roligt att bli din kollega. Måste gå längre fram. Ja, du... Ta hand om staden. Ja. Du måste bara bli invigd. Varför tändes det precis i tid i valstället? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Det var ett mordförsök. Pappa! Oh my god! What? Du ska ju döra, Nia! What? Oh my god! Varför svann Riese? Och Riese är den enda som inte är här. Alltså det var väl bra att det inte gjorde han till sheriff nu alltså. Ja. Vad? Spräng kom från taket. Ja, jag gick ut där och gick upp och kollade. Aj! Värsta assassin. Jäklar. Okej. Okay. Lind. Mm. Jag tycker inte du är värd. Men vi ska försöka få det att funka. Det är fina som någon har sagt till mig. Jag tycker han är lite skum faktiskt. Jag hade ingen förberedd tal eller någonting för någon. Absolut inte. Jag ska bara ta fram en liten lista. Eller vad fan har han förberett ett tal? Nej, absolut inte. Nej. Jag vill tacka er alla för den här möjligheten. Och det var det enda jag hann skriva på 2 minuter. Det var bra. Jag vet ju att Kanto vill vara bröllop. Så Kanto. Jag visste inte du vill vara bröllop, Kanto. Jag löser. Ja, spela upp musiken. Vi måste köra. Är det någon som har bröllop musiken? Ja. Har du spelat fel? Jag har inte hunnit repa innan. Ja, vi kör igång igen. Här går du. Jag ska ge sig krav med det kändes inte som att musiken tyckte om en kramar. Vind kram. Tack, kram. Oj. Fin hatt. Fin hatt. Ska ni inte köra en duellpuss också?
Nej. Nej. Vem ska kyssa dig? Nu är min den med i sheriffgänget. Då ni får akta er för din. Wow! Oj. Det där var blöd. Oj, oj, oj. Jag fick en nackkyss. Någon behövde ju göra. Han hade en nackkyss. Det känns lite weird. Men... inte för att avbryta den här ceremonin, men det finns två olösta brott just nu. Båda det precis bakom er. Och mina morötter. Jag lovar, alltså, om du är sheriff så ska vi ta oss all vår vakt och ta fast den här boven. Eller hur, Kalukia? Japp. Ja. Jag tycker jag och Lin ska få prata lite ensamma och så får ni leka eller något. Så nu går jag och Lin. Lekpaus är det allesammans. Lekpaus! Lekpaus! Då kan vi leka råna banken. Ja! Nej! Ja! Jag behöver bara byta mina öron lite snabbt.